Är det här du som står inne här? Har du en cowboyhatt? Nej. Ja, jag dödade en snubbe. Var det en tjej? Ja. Ja, jag hörde en tjej som hostade, jag. Är du en tjej också? Ja, det är. Oh my god, hon hade typ nice grejer på sig. Vi kidnappar henne. Hon är medvetslös, jag ska knyta upp henne. Jag är i, du vet, gårdsbutiken brukar vi kalla det för. Hon var ju typ antingen AFK eller hade precis loggat in. Jag måste stänga dörrarna för det kommer så. Ja, oh, nu är zombies efter mig. Jag sätter på handcuffs. Du får så här interrogata henne sen. Ja. Får hon vakna? Hello baby girl. Helvete. Oh. Oh, han pratar. Nu får du prata med han, Hubert. Eller är du här? Är Hello. Hör ni mig? Ja. Jag hör inte vad han säger eller något. Är du här? Nej, jag är ett hus insteg. Men du... Det är en massa zombies utanför. Ja, du är i huset bredvid. Men bara, de står ju där. Du ser mig här, va? No. Men lägg ruschen in hit. Ja, vänta. Så kan du bara stänga dörren efter så kommer de inte in. Well, that was easy for you, wasn't it? I just spawned in the second. Yeah, I thought you were like AFK or something. No, I literally came in and heard you outside and... Är han tysk, cool. Tror du? Kanske. Åh, oh, nej! Just fan. Ja, men du, ska du döda en oskyldig då, eller? Guten Tag. Guten Tag. Oh, ja. Alltså, erkänns. Man mår så sjukt dåligt, men samtidigt så sjukt bra. Ja, jag blev jätteglad att göra det där. Fan, han bara, that was easy for you, wasn't it? I just spawned in. Åh, oh, vad hemskt. Det kändes jävligt bra att bara fucking döda då.